Alltså, hur kunde du överleva efter absinthen? Vad tycker du om sista dagen då? Så jävla skönt. Alltså, jag längtar så jävla mycket. Jag längtar hela veckan. På morgon drar vi hem. Ja. Ja, Mallorca, Magaluf. Vi lever, lite rädda för maneter. Ebbe lever inte här lika mycket. Klara är aningen utdöd. Johanna saknas. Det fick vi inte ha med på kärn. Gullen har bränt sig lite. Johnnyboyen har bränt sig lite. Lådan är vit som vanligt. Nu tänker jag säga, ta en liten sån här. Det är de mest svenska människorna jag någonsin känner. De är så jävla tråkiga. Oh, she's got the GoPro on it. All right. Då ska vi på Tex-Mex kväll då. Det är spännande att se hur det här blir. Du hade inte hört så bra om det här, eller vad sa du? Nej, sist när Marcus var på förröjt så var köttfärsen inte bra. Fresh. Vad tror vi? Ser det lovande ut? Kan vi gå och ta ett bra bord? Ser det lovande ja, ut? Ja, men jag såg det. Mat. Det här kostar 200 kronor. Vilka blir man mest bakom stanna. Ja. Det var ju inte alla där. Vi binder fast en stol. Tack för ikväll. Nu är vi. Vi ses i Sverige. Puss, puss. Ska inte du med? Kom. Nej, inte helvete. Jag gör ju så i vattnet till och med. Jag... Visst är vi lika? Lika fula. Bu! Jag blir så rädd, jag måste take a shit. Aj, jag slog mig i huvudet. Ska man stoppa i kuken där? Det går ju inte. Har du saggat på mitt ben? Nej, det var jag, för jag har snopp. Går det med packningen? Sluta. Vad är klockan? 0:25. Japp, och jag har badat 4 på morgonen. Ja, Julia och Trotten varit uppe till klockan 4 och jag har sovit. Och lallat om saker i sömnet. Sömnet.se. Hittar man allt jag säger. Allt från strandpromenad till vad fan gör du här? Praise the Lord. Jesus. You want a chicken nugget from me? Chicken nugget. Det här måste vara det värsta jag har sett. Hon har strumpor i ballerina. Kommer upp och ska äta frukost klockan 7. Helt jävla stängt. Ja, då var det bara att efter nytt så att äta på det. Fy fan. Dagen gryr.
Ja, jag menar det. Hur fan ser det ut? Alltså, det ser ju som någon har dött alltså. Ja. Och vi är redo att lämna. Moderniserat så mycket sen jag flög sist. Den helt annan värld. Jag får måla. Veckans mest konsumerande ord. Lallare. Jag ska aldrig någonsin mer säga lallare hela mitt liv. Lallare. Nu sitter vi och väntar på boardingen för att ta oss till flygplanet. Och sen är det mot Stockholm och Arlanda. Där ska vi sedan vänta i 3 timmar. Vad ska vi göra på Arlanda? Klara. Äta mat. Ja. Så här sitter vi nu och väntar på att få flyga. Vi ses på flygplanet. En snarkning av Claudias många snarkningar när hon sov hem. Med pendeln till Stockholm så att vi ska försöka hitta då hur man kommer till andra sidan. Hoppa över. Ja, hoppa över det. Vi ser hur det går. Toppen, så är vi välkomna in på spår 2. Klara. Klara. Ice water turn Atlantic. Night calling in a phantom. Told them hold it, don't you panic. Took an island, felt the mansion. Drop the roof, more expansion.